kan inte jag springa. Det går med gåpaus. Värre blir det längre fram. Åh, hej! Det går bra. Först har man klättrat under om det. Och sen ska man ner här i den där geggan. Och man är på bakändan skulle jag tro. Ja, men här gick ju bra. Och så trä att ta emot. Och så något att hålla sig i det. Det går utmärkt. Jag fattar att det är de som klarar av att springa ner för här, men det finns vissa. Här är det riktigt brutalt, både om man ska upp eller ner. Åh, hej och grattar på, men det är härligt. Jag njuter varenda sekund. Ja, nu är det dags att sätta på sig pannlampa, för man kommer in i mörka, djupa skogen. Ja, nu blir det mörkt. Men det är det sista punkten med skog. Resten har de gjort farlig istället. Där har vi ju lite skog igen. Vad skönt. En mil sprungar nu. Det är superhärligt. Mysigt i mörkret med. Det var länge sedan jag sprang i skogen när det var mörkt. Oj, det var en stor mystack. Oj, en korsväg, jag vet inte. Jag chansar här. Lite lerigt, men det hör till. En spång. Lyx. Skylten pekar in hit, men jag har svårt att tro att man ska ta den vägen. Ska jag chansa eller inte? Nej, jag chansar. Nej, det var rätt väg. Det var bara att det låg massa grångrenar över stigen som att det såg den. Ja, det är sista stigen då innan grusväg har sprungit 14 kilometer, så det är väl 2 kilometer grusväg kvar sen. Ja, det var kul det här. Helt underbart.